Vem är egentligen fri? Den som äger sig själv, sina tankar och drömmar, sin längtan och sorg, sin kropp. Ska vi ha det med varandra? Hur ska vi vara med varandra? Hur ska vi vara mot varandra? Vad är okej för mig? För alla? Jag vill prata om det. Jag med. Jag med. Jag med.